Ja, fint folk kommer sannligen sent. Lovisa Berntsson, Djurgårdens IF, har i alla fall inte kommit sent till många puckar den här säsongen. Med hela 5-0 och bra prestationer har hon rätt laget till 16 av sina 20 segrar än så länge och etablerat sig ordentligt i den högsta serien. Ja, Lovisa Berntsson heter jag. 27 år, spelar i Djurgården dam. Spelat hockey sedan jag var 6 år, så ganska länge nu. Ja, spelat i ganska många klubbar, men spelat i riksserien med bland annat AIK och SD. Spelade med killar tills jag var 16. Härligt. Och när gick du på SI första gången? Oj. Shit, det kommer jag inte ens ihåg. Vad kan jag ha varit? 17 kanske. Mm. Och hur många camper och tillfällen har det blivit som det? Oj, det var ganska många. Det började med de här on-ice-passen ute i Haninge. Sen har det väl blivit en del camper, mest junior-camp. Så att, men jag har ingen räkning på hur många. Det är många. Ja, en del. Ja. Vad är det bästa med SY när du kommer på en camp? Det är att de verkligen fokuserar på individen. Man får verkligen den hjälp man behöver och de kollar på alltså vad just jag behöver fokusera på och träna. Och inte liksom vad en hel grupp behöver. Så det är det alltid lika givande att vara med SY. Kul. Du har inte bara varit elev, du har varit instruktör också. Hur är det? Skitkul, om man får säga så. Ja. Nej, men det är jätteroligt. Och, alltså, nu har man ändå varit med och lärt sig lite själv. Och det är jätteroligt att vara med och få lära ut det till yngre målvakter också. Det kommer en damkamp. Ska du vara med på den? Jajamän. Ja, kul. Elev eller instruktör? Instruktör. Härligt. Vad är det roligaste med ishockey för dig? Alltså det är att komma ner och vara med gruppen och pressa sig själv och bli bättre varje dag. Det är egentligen det. Komma ner och köra hårt och känna att man går framåt.